den här till bil nummer 79 som får en svart flagga. Det är Victor Gustafsson som får en svart flagga samtidigt då som Claes Hult är ute och... Så mycket antal kan. Det är lite kortare räcket för det.
macka, ja. Karlsson flyger över stock och sten. Det var han inte beredd på. Kommer utmanar på kasse. Johansson vinner på stocken. Kommer på utsidan och då lyckas Johansson. Båda två upp i vallen och härjar. Den berömda Rosen. Alternativet. Resterande har varit inom standardmarknaden.